Dai, è stato due tre, non parlo. Insomma, sì, aspetta. Non önskelåt här kanske. Hej! Hej! Vad heter du? Inga-Lisa. Hej Inga-Lisa, var bor du? I Lilleröd. Du bor i Lilleröd. Nu ska du få önska en alldeles egen sångare. Vilken tar du? Det var länge sedan jag hörde Spara sista dansen, så det kan jag bara få höra. Ja, det ska du verkligen få. Tack så mycket. Ett litet intro då.
hur jag har det här. Hur jag har det här. Då ska vi se här. Vad är den räkningen? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Så vi är välkomna igen alla lyssnare till Lilla Edet. Till Ring så sjunger vi. Och vi har en stor publik här idag som har varit väldigt mysiga. Och de har precis varit ute och druckit kaffe nu när ni lyssnar på nyheterna och fiskhamnsrapporten. Och vi ska fortsätta här och vi har fått en till lyssnare på tråden. Hallå, vem är det jag pratar? Ja, tjena. Det var Leif G.W. Persson. Nej, men hej. Hur mår du? Jo, tack. Har du läst min senaste bok? Nej, jag har inte hunnit göra det. Jag tänkte väl det. Faller fritt som en dröm heter. Ja, men jag vet. Grattis, det är ju jättekul. Välkommen och välkommen. Ett nummer. Ja, jag talar med 24. Okej, 24. Ja, du kanske undrar varför så där. Då kan jag tala om att 24 timmar. Det är väl 6 dygn. Efter att ett brott begåtts, en direkt avgörande för utfallet. Ja, jag förstår det. Ja. Det ser man. 24. Men då är vi i teatervärlden, är du med? Ja, sjukt. Va? Sjukt. Ja, fast inte bokstavligt förstås. Men det kan ju upp till 10 år, det där skakagallet. Det är tråkigt. Varifrån kommer den västerländska teatern? Ja, det här stämmer från det antika Grekland så kallade Dionysosfesten, som från början egentligen handlar rätt mycket om sång i grupp och sånt där, som i dagligt tal benämns som körsång. Ja, sedan var det någon som i gruppen som bara snackade istället för att sjunga, så var det igång med teatern. Men svaret är rätt, det är lysande. Nu ska du få... Vad vill du att du ska få? Ja, så pass. Ja, då skulle det vara trevligt med något som man knyter till känslan att sitta på spaningspass, alltså. En stekhet operkadett med obefintlig luftkonditionering och snabbkäkskartongen på golvet. 35 grader i skuggan. En stadskärna där tumultet och buset slagit ner sina pålar, smider sina ränker och berövar hedert folk på känslan av trygghet. Vad tror du då om downtown? Och Summer in the City, om vi kör ihop dem. Kan det vara? Det där blir säkert kanon, alltså. Hörru du, jag måste prysa. Jag fick nyss ett sms om att infinna mig på hörnet här nere med en nejlika kavajslaget. Okej. Det blir knepigt. Ja, men det kan vara, du måste vara försiktig där. Ja, förvisso. Förvisso, men jag ägde ingen kavaj, alltså. Så jag får improvisera. Ja, men du ska... Jag tar med den nya boken här under armen. Signerad. Ja. Ja, vi säger sådär. Ja, det gör vi. Lycka till och tack för att du ringde. Ja. Tack. Hej på dig. Hej på dig.